Som gick nästan svänger den filmen. Ja. Det alltså hans energi, den är så underbar. Men jag skulle säga, det kommer här. Så att, nej, men jag öppnade dörren och släppte ut den tomten. Ja, exakt. Bra. Han kan gärna sova. Oj, du är ett eller han sover längst så länge vi sover. Ja, men vi gör egentligen har det också. Om Johan ligger och sover, då ligger jag är alltid morgonpigg. Ja. Han går ju inte upp. Och kelgris nummer två i kela. Så länge Johan. För jag gick upp vid 9 i morse. Nu går han upp och så tittar han så här. Jaha, vad är det som händer?